det är fyra gamla råttor i dagstöp så heter Ja. borde inte vara nervös på spelet. Nej, här ser jag att pröva det här flyger för när. Tar jag att pröva spalter där och tar jag att pröva då för in i Arne och det är inte nervös där det stora. Där har haft en lötag skillas ju med kvinnor och spaltfinal och så. Det som män i rotan var klara och vi startar spela väl alla så får vi den Brantes det just jag lötog. Ända finalen så bäst av 11 set och det kan bli sin trött men det kan nästan vara att andra per dominerar och vi får en show on this. Ja, han går på blå next set för de har beskjutit. Där. Eisen där. Det spelar väl. Han spelar väl. Jan spalt väl alla det när vi då säger han blev vi. Han spalt väl alltså bäj doppen och ja. Han är väldigt stabilt det är. Så. Ja, nu tar lite hårt ut. Nej, vi är klara. Nej, vi är klara. Men Peter och Remi kör inte på samma dag. Ja, det är spörsmål för kappen där. Samma. Jo, det kan nog passa. Det är inte spalt i förra för, men det har klarat sig väl. Ta det vi 2 år där. 2 där kommer det där. Och att han har inte spalt i kappen för att göra allt. Ja, möjligt. Jag minns inte att jag kan bära Peter och alla när jag har spalt en kapping samman, ja. Alltid nästan. Ja. Men här är inte snack om hur det finns den bästa början här. Det är klart igen och One. Så det går ju om alla typer. Ja. Det täller kött hade varit en trippel kvar i kast. Ja. Det är stora månader här som sätter. Fotboll trusch. Ja, då har man hållit från 16. Det är alla trippel nujan för det efter där är inte helt men där var gå att ju så sätter. Ja, jag behöver inte skunda sig. Nej. Behöver inte förhasta sig. Nej, det behövs inte göra några drastiska rörelser. Och så att det så typer som det är så får man det svarta sin. Ja. Man inte borde. Nej, att det är. Men hon är gå att ju. Ja. Trippel nujan och dubbel 20. Det är okej stöje så för en trippelation det var aldrig. Så kör han 20 så har 4 efter. Ja, så som vi sa Janne så tar han till trim på. Det måste gå ut. Ja, det får inte mer än det. Nej. Kommer ta ja, nu skorar det väl här. Så nu kommer ta ner och att han som är innanför räckvidd ja. Vi får så jag Jan ser vi heter. Nej, han tog inte av. Det är inte för chansen. Gå först gå. Och vill det sagt han skulle för till boll första på men det vart jag för ett trippel nu ja. Nej, umända. Ja, han får nu här får det fortsätter. Så får han inte bli. Det är för sitt lamar. Ja. Ja. Nej. Ja, där kunde han haft tid. Så teker du med det här och ni vi under det kända chansen för att jag kan inte förstå mig. Nej. Jag kan inte förstå mig det. Sen det ganska sin cheli för det. Innan för det. Ja, okej. Så är det 5. Ja. Nej, att det var synd jag var att hon inte tog det här. Det är mitt 6 där teker han. Man ska umynda men jag vet inte det var. Jo. Här var det läckt att han vet att sätta där tackar det lugga va. Det är sin löj ja. Att ett tar man för så stora näslo att vi känner blå slös. Ja, det kan gott vara det till som gör det. Och så knappt du nu för in ett skor och så ja, så blir det för ena från under 4 där och ta bra inte sätta på en väg ja. Det allt det var så länge alla framför ja. Ja. Jo, så gör det mer. Så där om ni tar det klar att man har vägen att Tesla. Brukar vara det som också. Ultra. Jo, så
Jag ser bara klar. Jag ser hatta Peres utöver vaknaren. Ja. Det är som sagt här var hetta och hetta det stäpet där kunde få. Det ska ju också näka annat. Nej. Här har hesse sett in och spela 30 år så. Ja. Hinneborg. Det andra hinen är så en distansat. Ja, så man går minst lika högt på i rockning. Inte mindre till för. Här är det ordentliga vaknar, det må man säga. Jo, vi vänt till hållen från sätten som var bant av den. Det var skolan om där klara luckan. Ja, det är det. Petter Evi manglar ut från 24. Tribulation efter så. Ja. Nej, fattar det inte kört. Det är som Jan här har då Jan Maja, ja, han ska stå mer än 100 för hötta där. Stora hundra för att. Ja, det blir inte lättare. Så tar jag hinner av stadigväck 6 på där till 3 fors. Petter Evi manglar 2. Det är med för typ på första hand, Regan Boll, det var inte. Nej, han får typ på första hand. Typ på Skajera hade det ovanligt. Hatta player inte gör. Nej. Hatta var en underlig väveraffär efter 2 fors och hinner inte kunna lucka. Men Hatta skilt i kört. Hatta player inte gör. Man får alltid typ på första hand eller Rainbow. ja, det viskar jag inte löjat. Ja, han kan nu. Och nu är det hindra fors. Jag vet inte om man är kör upp efter att han manglar. Men han visste att han skulle dubbla ett lopp vi. Ganska pett tekar han ner. Han är sin tur. Han är kört Han är svigalivet som ändar innanför. Nej. Så står det om Jan spel hetta sättet och hinner stjäla lite i Jan. Om man tänker triple 20 eller vad för topp 12. Tvär, ja, det tycker vi känner. Nej, dubbel touch så har vunnit så står det hetta sättet att. Så där bort om. Ja. Så ständ rätt efter tillbaka. Nej, det är inte. Ja, när vi men att det är inte nog. 22. Så för innan vi det här som är vi dubbel ett och så brukar då en poäng på det. Men han fick alltså. Ja. Han gjorde det gott efter, men det var en nöj mat i affär efter 2 fors, det må jag säga. Jag får en ekopilar på 3-20. Det har vi så ser på 3 fors här. Men jag tar hans rätt att det är inte. Det är förlängt att det är ord. Det tar kan det gott och kan också köra fisk. Ja. Nej, är nu i Sverige en eld. Nej, inte att det är det bästa av ett lov, men det är väl. Att det bara tror i så ska det bli och hålla också kött. Ja. Hinner det ju kommer igång till räka trippel med så får en kast. Ja, det är med sig utland mera. Han har funnit den trippeln natt. Ja. Så jag säger att han får köra ja, så är han öjlig. Ja. Här är alltså inte hämningar. Remi har skårat väl i trippel allt år. Han vill bara lukas vid Lemontico så väl att skåra. Ja, det är här det. Det ganska tror jag inte kommer så lätt som man kan ska bort. Han har vrakt 20-talet väl, men han har luckat ytterligare mot det. Att han finns inte lika möjliga. Ja. Han har haft några röjligt sätt. Han spalte en brantist för det mot Esmar som ända i 4 tror jag. Här var ett sätt i bra att han på att han spalte och helt öjligt gott på. Tar vi han uppgira och spalte med en spelare som spelade kött. Bara spelar kött. Ja. Det passar en öjligt väl. Här ska han boja med en trutcher här i kastet. Det är inte akkurat att säga om du ska finna en här. Det har varit valt om du spelar. Det är inte bara. Nej. Det är som då. Och som är halt att det är inte pass och så färdig att pröva och så måste du peppa det att det blir för långt i mitten du kan kasta. Jag tycker att du klarar det. Det är för uthållning alltså. Och sälja visst du så spel. Sälja visst du så spel du kött själv. Ja. Så blir man uthållning och tar hinner som är efter inte spela kött. Så då blir det trutta bojan ja. Du dör. Rytma kastar. Ja, det är en annan rytm. Det är en annan flow i distan som man säger. Ett helt annat slära spel. Ja. 45 Petter Evi manglar 8 times. Jag tar sätta det som jag var. Ja. Kundar och chatta tror in där.
Trush. Ja, då manglar 100. 100 kan vara nämnt, men det kräver det först poäng för 20. Ska vi återföra vidare? Ja, jag kan nu. Så 2 poäng så dubbel 20. Har vi det? Det kan nu. Ja, nu är vi. Så när kan 100 göras. Man kan alltså stanna en evighet och få 26, 22 första kasten där och så kommer du skramla ner och som du chattlade. Ja, visst du så släpper rätt det. Ja, visst du släpper rätt. Jag var att jag tror vi kör med här. 22. Så det ut som Olni vet att komma för sig att det. Här var så kan fisk 100 forsaren i showen från det stil, ja. Det var också långt sedan kom. Ja, det tog Roma tog, ja. 35. Det blir inte vara så lätt i mitten. Nej, men det är ofta när vi kommer till ända distan så kommer det inte lukka tuttir som det kommer för på dig. Det är kommer nekvar lägga den. Från alla möjliga spelare. Så som inte kan se väl. Ja, kanske hästen. Ja. Det här måste att det tunga spelare där på så innan riktigt som det blir men 100. säljer så där som det är att allt kan hända så poppar det och forsar upp till Jameson och som inte vänner på snäckvar. Det där. Så kappingar alltså. Ja. Det är inte samma kasta chatlar för showen och få under fors live och så standa. Men jag också för att under fors med det första vart under 25 och sånt. Men det kräver som annars på en annan mark. Ja, det gör det. 100. Ja, då manglar 146. Men det är ut från 6 ej vet jag vad för du kastar så att det var fri. Kan jag komma en luchinga lucka till Johan nu? Nej. Ja, det hade känt jag att. Vunnit semifinalen vi 26 Ja. år. Det är flott. Det är god lucka. Ja, det är det. Han Ivar is Nej, och då får han inte ha dubbel 13. Ja. Och han är väl färdig triple H och dubbel 16 vi nästa 3 poäng. Men det är som man följde, visst man. Jo. Och det sitter den första trippeln på att du kan bruka han är räknat den nästa. 36. Men det är som måste följa kastet, visst du följer att nästa poäng är fer oj triple 20 så varst det att. Det är chans. Ja. Måste följa att första fer oj men det är inte väl då. Nej. Sitter sky och ganska och så. Ja, short right. Det är som för då Ivast. Oj. Nu är Peter där han för det är bollen med 2 för som vi vant av Remi gör det Jan. Vi gör det rätt men Jan lockar ganska åren att släppa prova att. Oj. Så var det inte särskilt ner. Ongen är nej. Nej. Det var kanske en chans för Jana som får. Här ser man lite väck. Haltan miste jag. Här så säger att ja. Alltså på det 2 haltan miste. Ja, här är Jan som chanser men det räcker inte. Nej, det tror jag. Nej. Men så det här där finns ju gummiben nu. Ja, gummiarm så Så ja. Nej, jag vet inte. Nej, det här var där nevan. Det här är så mycket garvaj. Jag har inte väl under press. Det löper den som så. Ordentligt. Nej. Sen för alla vundar rimliga natt och kvartsfinalen vundar 0 om som jag sagt. Ja, det gör det där. Det gör det bäj på hörnet. Det var nog bäj såna kvartsfinal vi nu. Så det har omgått med pressa ju. Nej. Det är mitt här blev synner semifinal fick där ju sen där med Öster. Jag syns inte ja. Men det fick ju hon Jan inte. Nej, inte det samma. Det var en svingande med Öster. Nu får ganska om du fortsätter rätt. Det var när vi. Jag vill ha. Ja. Du har prövat steg ut ner. Kunde Jan och hon galla kvar annan upp eller se det bara som minst eller. Jag tar snack inte examen. Nej. Rätt att se för mig själv alltså. Jag vill snacka examen. Men tar bara snacka nästan inte. Nej. Tar är ju kursen där bobbla men jag känner någon annan som inte väl att. Ja. Det är lugga. Jag tror du ska inte se henne. Nej. Det är hax nej utan. Det är som man följer där som makar per att som snackar ja som du säger mer och är rich.
så det som går alla tiden. Ja, det kan bära på styra vill jag säga att du får lite fokus hvis du snackar alla tiden, men alltså då är det kunna ge några uppmuntrande ord till makaren eller Ja, vi Röjna hala då på tur. Särskilt hvis han ene spelar väldigt in i. Det är bara inte alla. Nej, det är heller inte. Det är heller inte. Det är rätt. Som jag har inte mött och så det som kanske helt för himve visst då piskar som ja. Det passar. Det finner man där och så den vägen. Ja, det lär man när man spelar tillsammans och makar längre tog så vet man hur man ska reagera för kunder. Där man ska ja, för att det ger när det ger mån och när det ger lite värre. Ja. Oj. Ja, då man väl 2,5. Det var att stora mån då. Ja, öjliga stora mån. Så vi är på 16. Ja, fina vi. Nej, här var det inte jag. Ja, vad säger man? Så säger att här är 18 för sätt men här var högre medeltal än Hinneberg. Det kan ju vara sin missvisande. Hvis du är smord något sätt så vinner han lika väl. Så har du faktiskt lagt medeltal. Ja, men det är bara om att du släpper lite nya som möjligt då. Ja, hvis du ska ta medeltal så ska du ner till Lutching Eisen shot du tappar för att det ska vara något klont. Ja, för det första ett utfall där så du inte kommer ner med och locka, så sast att bara. Ja, det ger. Ja. Ultra. Och då ser man hvis du är ett fallet i medeltalet och så där öliga tungt att hålla då på. Ja, det ska mycket tungt sätt till. Ja. Men det medeltal är slett inte väl. Nej. Ja, också säljer Jan och ja, tar du i semplan att han och Jan har varit bara för att fjärsa och Jan är i 2 forsalt i under för att fjärsa till väldigt gott. Ja. Men det är kvink upp chock och sånt. Ja, det bästa spelaren är blivit bättre. Det är inte att snacka om. Det tar vi sådär här så det är inte löj ganska. Jag var inte till att släppa på past så vi har som mer så. Ja. Jag syns det harmligt att man ska få såna folk in i kväll till sälja till doppelfinalen och så. Men det är nog väldigt synd att Mara Louis här vid corona inte kör det om sig. Eller att det ger inte om sig varje men vi nöjast att hålla oss till sig. Det är marschingar som är då. Men det är ju betydligt. Det är ju stort lärbäg för spelare och för ägare, ja. Jag vet. Bara för att ta det ta Louis så för övermon till. Ja. Men vi må bara för helt och det så vitt. Kan nöjt man. Det här är ju ända vänt på några matar corona nu vi då finns det landsliststorar allstar och vi då haft en stora camping som inte kunde hållas till det var så några utlänningar vi och man vet inte hur släpper in i landet. Så det var spännande att vi ska in i landet. Ja, titta. Peter har chansen. Ja. Jag vill ringt men han häver han. Så är det. Så det är. 2,4. Klara kanske jävla. Men det svär ni så säger jag. Triple säger han i jet och så bara något annat då på 20. Han är väldigt trycker här uppe. Ja, här lukar vi. Ja. Tror du det med? Ja. Första triple 20. Nej, bara här. Så får du trushet. Så 2,20. Jag vet inte om han är rocknar att nej. Han sa att han attlar sig till höger. Ja. Han hälsar nog av 12. Alltid haft det. Ja, alltid utan det var skrivaren och spigaren att livas men han har 2,21. Han har 2,21. Är också i Remi hälsar av 12. Han hukte till höger och är omakast. 6,5. Det är så att du kan spyrja vad du rätt ur. Du kan sända skrivare och en spigare som du kan spyrja vad du rätt ur så livas. Det kunde ju bara säga den ja. Nej, det kunde säga vad du har. För det var det att det kunde svära jävla nej. Men nu kan du spyrja vad det här vi äter. Det kan du göra poil för poil. Okej. Ja. Ja, nu kan jag tro det.
Remi får så efter kursen är för här och Truski sen Jack en trippel och har en chans att dra in boll. Iganu, nu var det under för sig här. Nu makar den bara finns i försång. Ja. Det är om Peter tar sig rätt. Ja, det är gott att få en första en sätt här där sen det ja. Sen att man kan komma upp igen. Nämligen. Det är väl att tror Ja. Och nu tar han den hicken i golvet har han ega fokusera. Han säger också till mig att han hickar slett inte efter kvar ska hinna få ett lakat mangla eller något som helst. Han får en 100% rätt. Ja. 6 bollar kastar 2 inrätter, det var man säga gott. Ja, det. Så det har gått över. Det är gott då. Ja. Då är man så där vi och där så. Ja. Jag går skor nu så Pjus inte med bollar. Nej. Och du kan finna sätt vid 12 bollen timer ju. Det är till. Det blir till nu. Det är onkel Luching som tar för en 104. Det är så svart allt det samma till. Ja. Det är inte stor och så mycket man Nej. Han har djupt. Ja. Oj. Ja, nu fördar att lära sig. Jag hade den i Jordan, men jag kan tro att jag tripplar. Det aldrig oj. För att du ser. Det aldrig mycket träd med trim tripplar till en sin runda allt. Ja, då manglar Hotra. Det är ändå det sida mun ja så. Ja. Hon tror att kan han göra på något mått. Han gick upp efter först. Tror ju 8-5, ja. Så lockar han helt i Kjessfer. Så kanske hinner komma ner och pressa sin dörr. Det är så vi snackar om Jan och vi går med armen och lastar var förstår. Ja, kanske är det förstår. Att Ivast. Ja, det ser jag fotboll till att farligast av Leisland är 2-0. Här är ganska föra vid 200 också. Och det var det inte. Ja, så det onda. Ja. Han får efter det gröna allt jag att läsa. Ja, det kan vi då. Nej. Det var också galet vi skårde och skärmen tjock ner. Det samsvarar inte vi till som det är väldigt bättre. Jan och One manglar 4, det så vet det så ut, ja. Hotra, Jan och manglar 4. Ja, det manglar 4. Det var också galet i grafiken nu. Okej. Så Jan manglar 4. Och han säger att här. Ja. Jag vet inte vad han gör. Jag var först. Jag tycker det är kul. Så kommer han in att det är rätt och ja. Ja, Remi han kör då. Han tar ju styr upp en. Jag styr allt där. Nej. Vi kunde ganska färra alla vägen nu det du sett här. Ja, är det så. Hon har sagt att det är 2 jumper det är inte osagt. Här är kör då. Så måste se. Är det vi alltså tunna? Ja. Så det är kanon. Ja, det är under för sig. Detta är Borga för Gasko där. Nu manglar bara Remi och Hesen för att få en under för sig. Vi Hesen det snart. Jag kan nu. Jan tar ganska svära en under för sig. Det var ner. Det finns smärt ganska. Ja. Remi nu kan få 123 också på rus ner. Jag får att där uppe. Spelar inte Örvisen han player. Player kör bench för affären som Luigi antar jag. Så jag var matte. Jag luggar till nästa. Ja. Vad är fors? Jag vet han för nog till Luigi. Det finns ju 15. Så jag ger det som för 16 vet du. Här hade reisen gjort den. Så fart så hade bara en vanlig. Ja. Jag finns ju triple 20 här så jag finns för nej. Ja, så kastar vi. Okej, han kommer så ner 4 och tar släppa på minst ena för. En och just grej. Nej. Det släpper 2 för vi känns för triple nu. Håll fjärs, Petre manglar 4.
Ja, se att där. Ja, så att Jan Lager. Han lukkar väl. Det var så först då det skrattade oss under luchtisen. Det har funnit det att han kunde inte kicka att det så förhindra stävet och sånt. Spela bästa rätt. Ja, nu flaktos där att tror jag hur snägda spelar på i jobben vart. Därför lustigt jätter. Speakern jag och han ser hur snägda är. Tar helt och detta var så att säga. Det är samma nadan. Nej, Ja, ni helt där så jag vunnit att det var bästa tjej. ja, där spaldo som det var bästa tjej. Tar skjuta så och inte grafiken så vi skjuta skärmen här att det gör det inte. Nej. Det var spännande att jag kan skjuta då vi får komma till alla köra. Det nog inte helt giban. Ja. Gå så där till mig. Så Det var att rörelse. Ja, ta pjösman i kött. Stora rockna, du ska bara tasta töljen så rocknar skipan i fyrde så snitt. Honkur en täldel vid sidan av skiven istället för en kvitt halva och skriva vid tusch. Ja. Det är ju det som är brukt åt landet där. Ja, det är för att livet till. Men fast du grafik till show på sjut och jag snö och folk kunde finna vi beinlines och det och nu kvar det som är spaltar alla sen i världen. Det är det sin dröms. Det är möjligt. Det är möjligt och det var ganska sin folk att spela som håller sig åter till det inte var rockna då det skulle skriva det. Du ska ju skriva det där isen då. Ja. In the middle lägga den någon. Det blir lättare för dig. Ja. Det han passar på lättare. Han blir lättare för dig som inte så stinn i rockna och ganska reas att spelaren spelar show där det klarar rockna. Men det hesa det där har vi så alla tunna skrivar som vi vet att då rockna och skriva kött och tumma skriva till resten. Gott det har folk som trackar till här. Absolut. Det är det som helt säkert. Det helt och så har vi onkat det har haft det problem här till VFM och så. Nej. Så det här touchen skulle så alla för den här så sacka till och hjälpa. Det gör det. Man ska ju ha folk att skriva här och man ska ha folk att passa grafiken i showen och det ska helst vara folk som har synd av skil för spelen. Hallå. Nej. Ja, det går vi. Ja, nu var det hopp och Det har varit inte nu där så fan inte lukas. Hinner få så heldigt lucka. Nej. För det med gott kast så är det något jämnt att det var så schakrat ja. Fick han trippeln här nere till Hjortborg. Ja. Nej. 6 av 104 är inte så jävla stor mån och att det blir till där. Nej, för han är 21. Oj. Bant innanför. Så är det Peter. Tar där först och ett Rachan. Ja. För att få annan i trippel och 2-3 efter. Ja, först det var här så för annan så Rachan. Eller kan toucha vi och fyra men han var här så 2-3 efter. Ja, läggt åt han fick. Men inte vara. Men nu är vi under toucha han är sin svigarliv. Alltså kör du en på och en om så fast vi slukka och till vi att det var så olika tullen efter. Så ständer det nära sin kedja 4 och han får allt åt han fick. Kanske nu kommer han ta lastarna och jag sätter här inne i början. Ja. Det är så alltså. Nu har han tagit utlägg och kommer ut att det ja, nu ska det bara hållas däcken utlägg. Så jag ser man är stora firma. Det är kan på plåster och så här så att han som rok och fyr ut där alla så här vi. I must like. Absolut. Jag kan inte. Kanske inte lika gott men det har hjälpt på. Det gör det inte värre. Nej, det gör det inte. Det syns det när uppresten det. Ja. Det ska som Jan och hon är. Det är lite synd tror Ja. Men mer är här lika väl men det ska spela så att de lånar lite synd. Det orskar kanske lika väl att du tar i kommer läkt på en kapping gång. Det kan vara att det är på det. Absolut. Det gör det allra helst. Det är det är så spelar så det. Gör det.
Gå där så går du en touch du skritt alltså blocka. Ja, ni har ju gått bra spalt. Där ska vi skritta ja. Det har vi. Du ständer och jag nej vill på det nu. Du man blir mer i bein. Du ska fokusera. Ja, det är det. Det är kött. Det var spalt i touch timmar och du ständer största parten av det. Det kräver stitch i bein. Och det kött bara med i bein. Att träta att du blir mer i arm nu så är det vändning går. Du märker det omgängande hvis du inte vinner att du kastar en där som är så länge med det. Skriv under på det. Ja, det känner vi sig på det. Vi vänjer ganska minna läge. Helt inte minna läge, men det är färre. Men vi borde också själva gärna. Ja. Men nu må jag nog ha en stor skor. Det är skuld där. Det är väl för sent. Där är mig kastar nu så är Peter nu en tal som är välgörligt att lukta. Ja, som är välgörligt att lukta. Det är just det unga lut och sälja nu för en trippel första på. Så är det inte nekvärt. Nej. Kommer ner och montrar alla rest. Ja, jag kan nog. Okej, nu har vi det. Så nu matchbollen nu så. Det här var där matchbollen ja. Det är så inte att snacka om. Skaloni här var ganska 105 men det fanns inte en gång. Så 6 spoiler här efter 3,5 trusch. Det är aja där att klara. Det har spalt så mycket väl. Det är inte att snacka. Alltså först så vi 4. Nu har vi gjort det. Nej, 2 millimeter. Det kan komma att kosta, men Inne skulle ha en stor skor. Inne skulle ha, ja, han skulle ha minst en trippel bara för hötta där. För han 100 fors nu så vet det är allt per tid. 121 så är det stadigt. Ja, men jag tycker vi kan släppa att jag tycker Remi luckar till så det lite. Ja. Ja, han var svitaliga sekund. Att han var finalen i trimmarslägen. Förra mästaren Peter Thomsen och Remi Gordluke.